och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag tänkte jag öppna mina rewards pack från Foot Champions som jag fått. Ja, jag spelade Foot Champions förra helgen och det gick inte så jättebra för mig. Men det är första gången jag är med Foot Champions som jag har tagit mig vidare. Och jag lyckades att få 16 vinster, 2 vinster ifrån guld 3. Hade vi kommit till guld 3 hade vi kvalificerat oss till denna helgen som kommer. Men jag lyckades tyvärr inte att vinna de här 2 matcherna som behövdes. Ni kanske redan har sett den här videon. Det är Foot Draft. Det var, jag la ut den på kanalen igår. Men i alla fall den är ute. Kanalen som inte, om ni har sett den så finns det en länk till den i beskrivningen. Jag gjorde en draft och vi fick packs. Jag vet inte. För er som inte har sett den så vill jag inte säga vad som hände i den. Men ni kan gå in och kolla den. Jag ska öppna mina packs som jag fick ifrån gårdagens video. Så att vi öppnar dem så vi ser helt enkelt vilka vi får. Nu kör vi, så lär vi in, va? Ja. Okej. Vi får hoppas att, att jag kan få någonting bra. Vi har ett guldpaket, 2 guldpaket, guldpaket jumbo. Jag vet inte vad detta är. Jag tror det är rätt, ingen aning, men vi börjar med de små. Vi trycker på ja. Okej, är det någon bra? Nej, det är ingen walkout. Det är inte någon rare heller. Vi får en skit, vi skippar denna. Vad får vi här? Får vi något bra? Nej, vi får inte visa klubben. Sen upplever vi en till. Vem får vi här? Vi får ingen walkout här heller. Sen får vi få en rare igen. Så jävla omöjligt. Manchester City målvakten, kan han gå för någonting? Jämför pris. Absolut inte. Vi sa att klubben fick en dispensi någon gång. Så det här är lite större pack. Så att vi... vad ska vi ha för pack? Vi har stängt av TV-pack. Stäng av TV och öppna packet, okej? Okay? Nu har jag stängt av TV. Ni kan bara se. Eller jag kommer göra så att... det är en sån svart skärm som inte ser vad jag får i pack. Så, okej. Okay. Jag tror den är snart. Vi ska få TV. Jaha, så bra var det där paketet. Jävlar vad kort det fanns här alltså. Alla till klubben. Okej. Okay. Läs in. Men i alla fall, vi fick ingenting på det här kontot. Så jag tänker att vi går över till mitt andra konto som jag spelade för Champions på. Så får vi se hur bra det är för detta. Okej, okay, nu är vi inne på kontot för Champions. Dina belöningar från Weekend League ligger och väntar på dig. Så vi trycker på ja, så går vi in så får vi se vad vi får. Jag kom till silveret, så okej. Kör jag. Vi får ett guldspelare i premium. Jag vet inte vad det är. Megapaket och 20k. Så vi tar det. Så går vi till våra packs. Så hoppas jag verkligen att vi får någonting här. Blir det ingenting så lägger jag in den här videon ändå. Okej nu. Kom igen nu. Kan vi få någon bra? Snälla. Övedes. Får vi någon med? Vi får Casillas, Dele Alli, de här grejerna. Skit. Jaha, hela paketet var spelare. Så emot dem ligger, vänta, det är så här. Jag tror att de här 84-ratingarna, 84-rater kan gå på någonting för att det finns en SBC. Ja, oh, han går ändå på här. Så att det går. Lägg han på transferlistan. Vi kollar kanske hur mycket han kostar. Innan de är klubben. Okej, det här. Nu kommer vi till bad boyen. Den här. Vi har spelat 40 matcher, vunnit 16. Jag vill se ifall det är värt att spela så många matcher och få detta. Vet du vad? No reaction.
Right, okay. Ja, man vart ju jävligt besviken efter att man fått det här skitet. 40 matcher för detta, skojar du med mig? Den bästa spelaren vi får i huvudet, alltså what the fuck? Ah, Real Madrid, tjena. Tjena, hejdå. Ja, detta fick vi för att spela 40 matcher i Weekend League. Wow. Nej. Jag är besviken som fan. Det här är skitvideo säkert. Ja. Jag förbereder för att inte lägga ut den. Men skitsamma, jag lägger ut den ändå. För jag har lovat er att lägga ut en video på vad jag får i packs. Weekend League skitgrej. Så att, yeah. Vi fick ingen bra den här gången. Jag ska försöka kvalificera mig till... till denna helgen som kommer. Jag ska försöka spela så många matcher jag kan nu. Och försöka kvalificera mig igen. Jag önskar mig lycka till. Och så ses vi i nästa video helt enkelt. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Glöm inte att likea den. Ändå om det var skitpacks. Glöm inte att prenumerera om du är ny på kanalen. Så ses vi i nästa video. Ha det! Tjena tjena allihopa och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag tänkte jag göra en foot draft åter. Och det ska bli riktigt nice. Hoppas jag. Tror jag. Men om ni vill att jag ska göra mer sånt här på den här kanalen så är det bara tumme upp så vet jag om det. Men jag tänkte vi kör igång direkt nu. Vi betalar 300 FIFA points så kör vi bara.